glada grabbar, häll i er bärsen, pilla in en prilla och förstå att ni är kungar ikväll. Kammarbena, vi är sena. Vad fan är min aftershave? Och var är min brylkräm? Vi är pojkarna som busar med flickorna små musar. Trompeten känns så len mellan era ben. Om du drar ner min byxa ska du få se en yxa. En yxa som gör allt för att få lite ballt. Gör med tjejer, här händer grejer som Cicciolina skulle bli generad av att se. Böj dig framåt, böj dig bakåt. Nej, vad är det här för gymnastik? Vi kör missionären. Vi är pojkarna som busar med flickorna små musar. Trumpeten känns så len mellan era ben. Om du drar ner min byxa ska du få se en yxa. En yxa som gör allt för att få lite ballt. Och nu börjar det hända någonting inom mig. Oj. Jag känner igen det, en helt fantastisk grej. För vi är pojkarna som busar med flickorna små musar. Trumpeten känns så len mellan era ben. Om du drar ner min byxa ska du få se en yxa. En yxa som gör allt för att få lite ballt. Vi ska på Hultsfredsfestivalen. Jag ska skrika mig hes och vara full och galen. Jag ska ut och åka tåg. Vill du följa med mig? Känner du dig lite låg? Ska du följa med mig? Dårarna får stanna hemma. Tårarna får stanna hemma. Det brinner i mitt hjärta. Det brinner i min själ. Vi ska vara på Hultsfredsfestivalen. Jag ska skrika mig hem. Kan du öppna upp i fören? Kan du släppa ut oss innan vi skämmer ut oss? Vi ska på Hultsfredsfestivalen.